Mitt namn är David Bennett som vi står på skärmen och jag är ordförande, en av ordförande i Omställningsnätverket. Om du var med på första passet i lördag så träffar du Archie Pasanen som är den andra ordförande. Omställningsnätverket och omställningsrörelsen handlar om rättvis och ja, total omställning till någonting nytt. Vi ser att allt vi håller på med är håller på att driva oss till randen av både krig och ekologiska sociala katastrofer. Vad kan vi då göra? Hur kan vi vara för att minska den här spänningen, möta de utmaningar som finns och skapa livgivande lokala samhällen? Politisk avspänning kan tänkas komma från det andra hållet, uppifrån och ner, och det behövs också. Och det ser vi inte minst med till exempel Fridays for Future-rörelsen. Men det blir intressant nu att höra från både KG Hammar, Eli Sivat och Thomas Wallgren under det här passet. Deras tankar både uppifrån och ner. Vi kommer ha lite förberedda tal från var och en som sen får respondera på det som de hör från de andra. Så redan nu Ellie och Thomas kan kanske anteckna eller komma ihåg det som KG säger för att kunna respondera på det. KG Hammar, du har haft ett långvarigt kristet engagemang för fred och icke-våldslig konfliktlösning. Är det någonting mer du vill säga om dig själv? Eller jag ger dig ordet helt enkelt. Ja, nej, det behövs inte säga så mycket om mig själv. Men du säger det här med avspänning. Ja, det undrade man ju mycket vad som avsågs med det. Och uppifrån och ner eller nerifrån och upp. Och jag fokuserar nog mer inifrån och ut. Alltså, utan att utesluta något av de andra perspektiven. Och jag tänkte skulle börja med en rysk berättelse. Bara för att påminna oss om att världen är inte svartvit och det finns mycket att hämta i den ryska folksjälen och ryska kulturen och den ortodoxa andligheten. Den ortodoxa kyrkan är inte bara patriarken Kirill som välsignar Putins krig, utan det finns så mycket annat. Och det berättas om en starets. En starets är en andlig vägledare inom den ortodoxa traditionen. En sån som är känd för sin visdom, levnadskunskap. Man frågade honom hur han gör när han vägleder människor att hitta sig själva. Jo, då sa han, jag leder dem fram till avgrunden. Och när vi har betraktat avgrunden så tar vi några steg tillbaka och dricker te. Och det här dricka te, det blir då en symbol för en slags inre avspänning. Avgrunden, ja. Många av er har säkert läst Johan Rockströms bok, den här jorden. Den börjar ju med en berättelse där vi sitter i en bil och kör i rasande fart nerför en hörnålskurva väg. Och så slocknar utan räcken vid sidorna och så slocknar strålkastarna. Och då borde vi ju ha lättat på gasen och nästan krypit fram. Men det gör vi inte, utan vi fortsätter att köra lika fort som tidigare. Och det är ju Johan Rockströms sätt att beskriva vår situation i världen nu när det gäller detta med vår relation till omvärlden. Så att vi har ju avgrunder på båda sidorna. Det ena är ju det som handlar om krig på jorden, alltså där vi talar om fred med jorden för att undvika den här avgrunden. Och det andra är då krig med naturen, krig med jorden, där vi vill då tala om fred med jorden. Skälet till att vi överhuvudtaget finns är ju att vi upplevde att de här sälenmötena, folk och försvar, mer och mer kommer att handla om att fred på jorden handlar om en ökad militarisering.
Och det har ju förstärkts de här dagarna. Det är ju upprustning som ska ge oss fred. Och våra erfarenheter, mänsklighetens erfarenheter säger ju att det är precis tvärtom. Det blir farligare och farligare ju mer vi rustar oss. Så den där koppen te som den ryske staretsen talade om, det handlar om att besinna sig. Avspänning, en inre avspänning som gör att vi besinnar oss. Vi tar tid till eftertanke. För mig är både frågan om fred på jorden och fred med jorden en existentiell fråga. Där jag liksom frågar mig, vem är jag? Vem vill jag vara? Och som en grundläggande fråga, hur vill jag använda den makt jag har som människa? Alltså människan är ju evolutionens mäktigaste varelse som har satt hela evolutionssystemet ur spel, kan man säga. Och därför blir vi så beroende av vilka vi är och hur vi... vilka vi vill vara och hur vi vill använda vår makt. Vi talar ju om antropocen som den geologiska tidsålder som har avlöst holocen, som handlar om ett slags helhetstänk där vi hör samman med allting annat. Men nu är det vi som människor som bestämmer liksom vart vi hamnar, vart vi är på väg. Och då är avspänning, besinning, att sansa sig, att besinna sig, en otroligt grundläggande fråga. För att när det går så där rasande fort så har vi inte tid att liksom tänka efter. Vi har inte tid att fråga oss vad är alternativet. Vi handlar efter ryggraden. Och mänskligheten har ju i tusentals år ända sedan bondesamhället försökt att lösa alla konflikter med att använda våld mot sina grannar, och det har förstärkts när imperierna har avlöst varandra. Så det behövs liksom en lägre hastighet, en inbromsning för att vi ska ha tid att tänka efter vilka skulle vara alternativen var och vilka erfarenheter bär vi på egentligen. Har våld någonsin löst konflikter? Eller har vi andra erfarenheter som vi kan liksom ta till oss om vi tar det lite lugnt? Och hur kan vi ifrågasätta oss själva och den självbild vi har byggt upp? Och det är ju egentligen samma gamla människosyn bakom och självbild bakom vårt krig på jorden och vårt krig med jorden. Och jag tycker vi har kommit till en situation där man kan jämföra de här två. Och i mina mest optimistiska eller hoppfulla stunder så kan jag tänka att förståelsen av vår relation till naturen, där vi måste hitta en fredlig relation till naturen, skulle kunna hjälpa oss att också få fred på jorden. Därför när det gäller freden med på jorden så har ju ryggraden kommit att spela en sån så otroligt stark roll. Talar man om försvar så tänker vi militärt försvar. Vi tänker inte att det finns andra sätt att försvara sig på. Fast det är väl utvecklad kunskap om detta. Men det här med kriget mot naturen och den kris som klimatkrisen som har inträffat på några decennier och som vi har blivit medvetna om det sista decenniet. Det är liksom en sån akut sak så det kan kanske tvinga fram den omställning som är nödvändigt och hjälpa oss att ifrågasätta oss själva. Och det är väldigt mycket tydligare när det gäller vår relation till naturen att det är vi som är problemet. Det är vi som är problemet när det gäller att vi krigar istället för att förhandla och samtala. Men att det är vi som är problemet när det gäller klimatkrisen med den konsumistiska livsstil som vi har växt in i och att det är den som rubbar balansen, det vet vi ju redan, och nu handlar det ju mest om att ta det till oss och se alternativen.
Så att när vi inser att det är vi som är problemet, det är en omställning som vi lämnade fossilberoende konsumtionssamhället bakom oss och hitta andra sätt att leva i relation till varandra och till djuren och naturen och ekosystemen och alltihop som finns tillsammans med oss. När vi liksom sansar oss därför att vi vet, då kan vi också bryta den egobox som vi lever i och inse att som Helena talade så vackert om att vi måste inse att vi lever i relation till allt som finns. Och att det är liksom istället för egot så handlar det om relationen som är det grundläggande i mitt sätt att vara människa. Och det är ju det som i mitt språkbruk vi talar andlighet. För det, i andlighet betyder att jag inte, egot är inte universums centrum, utan jag är en del av någonting som är större. Och att jag finner också min livsmening i att vara en del av detta som är större. Om vi liksom ser att vårt jag är relationsberoende, att det är gemenskapsvärden som är viktiga, att samhörighet är grundläggande för min identitet, att det är fint att vara beroende, det är inte liksom något negativt som jag måste liksom bekämpa för att befria mig ifrån, utan det gäller bara att se det beroende jag har. Så upptäcker vi ju då att då är människans storhet i tillvaron detta att vi kan inse att vi har makt men avstå från att nyttja den och använda makten för att ge andra egenvärde, ett värde som inte är ett bruksvärde där allting inte är relaterat till mitt ego, utan där det finns ett egenvärde hos det som finns tillsammans med oss. Det finns ett egenvärde hos djuren och naturen och ekosystemen, och att jag kan använda min makt till att ge detta egenvärde. Bara ta exempel, när vi tittar på ett träd så i vår kultur så frågar man sig ju liksom, hur mycket virke kan det bli och hur dyrt kan det bli och vad kan jag tjäna på att sälja det. Det var ju den där lilla skogsplanteringen som ni också berättade om, som illustrerade där. Men om man ser egenvärdet hos träden och upplever skönheten, så ser man ju att det blir som till ett subjekt. Och vi relaterar till varandra som subjekt och inte som jag är subjektet och allting annat är objekt. Och då handlar det om en ny blick, en ny syn. Vi talar ju om hela tiden om människosyn och självbilder och sådär. Det är det här synspråket. Och då är ju de sista 10-15 åren har ju då handlat mycket om att ge naturen rättigheter. Juridiskt alltså, på det sättet att det kan bli två subjekt som relaterar till varandra. I mitt tidiga liv kom jag i kontakt med det som kallades Earth Charter runt 2000 någonting, och det var lite på gång att kopiera mänskliga rättigheter där vi ger ett egenvärde åt folk som har mindre makt i tillvaron, de fattiga, de utsatta på olika sätt och de som lever med olika funktionsnedsättningar och sånt. Vi ger dem ett fullvärdigt egenvärde fastän vi är så mycket mäktigare och starkare än dem. Och samma tanke då skulle tillämpas på det här med att ge naturen rättigheter. Och då upptäcker vi ju det fantastiska att helt plötsligt är det urfolken i världen som tar ledningen och som redan har den här blicken. När jag var ung, det är ju evigheter sedan, jag är snart 80 år, så i skolan läste vi om de här de primitiva folken och de primitiva religionerna. Det var de som liksom såg subjekt i skapelsen i naturen. Att den är tillvaron är andlig i sista. Det kallade vi primitivt. Nu helt plötsligt är det vi som är primitiva och de som har något att lära oss.
Och det har vi ju kanske läst om i den här Pelle Attils och Henrik Hallgrens tjocka bok, som är någon slags motsvarighet till Greta Thunbergs klimatboken. Om den här, hur det här har vuxit fram, Nya Zeeland där en flod har ett subjekt, eller Colombia eller Bolivia, alltså, där urfolken är starka. Där har man haft lättare att skriva in att naturen har rättigheter som inte är kopplade till nyttan för oss människor, utan i sin egen kraft. Det har man skrivit in i grundlagen. Och då handlar det om att vi avstår makt för något större, för någonting som är viktigare än mitt ego. Och vi bejakar vårt beroende. Så att min lilla kommentar på det här ordet avspänning, som vi kan se från olika håll, det är det här att min storhet som människa, det är att jag kan bejaka min litenhet, avstå från min makt och finna min mening i någonting som är större än jag. Min storhet är att kunna avstå från min makt och inse att min mening ligger i att ingå i någonting som är större än jag själv. Det kan vi definiera på många sätt. Men tack för mig så länge. Jättefint, KG. Tack så mycket. Ja, T som leder till avspänning och besinning och långsamhet. Det kan jag relatera till som engelsman. Tack. Och näst har vi Eli Sivat. Och Eli är aktiv både i Jordens vänner och Stad och land-nätverket. Hon arbetar för rättvis omställning, asylrätt och rättvis handel. Conny, vill du byta bild så att vi får se Eli? Ska vi se om det går? Ja, där kommer Eli. Bra. Just varsågod. Ja, men... Tack för att jag fick komma in så där i sista programpunkten. Liksom. Jag har inte hunnit lyssna jättemycket. Det är jobbet som ställer till det. Men ett viktigt ämne, avspänning för socialt och ekologiskt rättvis omställning. Som sagt, jag har varit aktiv i Jordens vänner och är fortfarande det. Både lokalt och nationellt och internationellt också. Jag har varit och har en del kontakter. Jag har varit aktiv i naturbruksfrågor och de har varit uppe på tapeten idag. Om maten och skogen och så vidare. Men sen är jag också aktiv i asylrörelsen sedan ett antal år tillbaka. Och för mig personligen så innebär det lite av en vändning, liksom, att från att vara miljöaktivist som hade ett rättvist perspektiv så flyttade jag fokus lite grann till att bli asylrättsaktivist, kan man väl säga. Vilket gör att man på ett mycket mer direkt sätt kommer i kontakt med de människorna som har det tuffast, som vi har märkt de senaste åren blir väldigt utsatta i vårt samhälle. Så jag har lite olika perspektiv på det sättet, kan man säga. Läget som det är nu. Det är mycket krig och konflikt. Ukraina står högst upp på dagordningen. Men samtidigt så finns det en del konflikter i Jemen. Det finns konflikter i Afghanistan. Och mycket förtryck. Vi har växande militärbudgetar. Är på många ställen i världen. Inte alla som växer, men många gör det. USA har en budget på mer än 800 miljarder dollar. Central- och Västeuropa, 320 miljarder dollar. Och de summorna är ändå intressanta att fundera på. För att man tänker att det är nästan för svårt för att kunna fatta hur stora summor det är. Alltså 800 miljarder dollar, det går nästan inte att föreställa sig. Men om man sätter det lite i perspektiv så kan man se på FN:s Green Climate Fund som hittills har samlat in 11 miljarder dollar.
Så tänk det här kontrasten liksom, 800 per år till Green Climate Fund på 11. Och då är klimatet en av de största frågorna som mänskligheten måste hantera. Tillsammans med de andra miljöfrågorna. Vi ser ju också klimatförändringarna blossa upp. Vi såg det i somras igen efter att ha sett tidigare ökade temperaturer, fler bränder. Men vi såg det jättetydligt i somras, Spanien, Frankrike, Balkan, Grekland, och det var i vårt närområde. Men klimatförändringarna förstås pågår ju världen över, och det är många områden, till exempel i Afrika, som drabbas av svält och där människorna har det otroligt tufft hela tiden. Så klimatförändringar är inte något som kommer att ske i framtiden, utan de är här och nu. Målsättningen om 1,5 grader som finns i Parisavtalet skulle behöva ordentligt med resurser, och där kommer till exempel då sådana siffror som budgetsiffror in. Det skulle behövas ordentligt med resurser för att ställa om våra samhällen och för att kunna hantera konsekvenserna av klimatförändringen också. Men tyvärr, den politiska viljan är ytterst begränsat på det området. Ja, vi har ett ekonomiskt system också som är väldigt dominant, och man kan lugnt säga, tycker jag i alla fall, att vi är i en era av nyliberalism. Vi ser mat som en handelsvara. Vi har en elmarknad som bygger på marknadsprinciper som vi alla har sett konsekvenserna av. Vi har sett mycket ekonomistyrning i välfärden, i skolor, i omsorgen, sjukhus som privatiseras och säljs ut. New public management ute i fingerspetsarna. Och tyvärr får man säga att Sverige ligger i framkant vad gäller det. Och trots stort motstånd bland befolkningen som vill se en annan modell, så fortsätter den här nyliberala modellen då i vårt samhälle. Men vi ser det också i naturen, och vad gäller skogen till exempel, att skogen ses som en investering. Kalhyggena ökar och det sker en enorm skövling av vår skog. Och det har konsekvenser för den biologiska mångfalden och även på vårt sätt att se på naturen. Det är en väldigt instrumentell syn på våra naturresurser. Och som Kåga var inne på lite grann, att en sån här syn hjälper inte riktigt att få en bra kontakt med naturen och värdesätta den enda naturen som vi har, den enda planeten som vi har. Vi ser också den nyliberala modellen i beredskapsfrågan, där Sverige lägger allt ansvar egentligen på individen. Det är hushållet i sig som måste se till att man har individuell beredskap. Istället för att man fokuserar på ett samhälleligt beredskap där samhället tar ansvar och där man gemensamt stärker varandra och tar hand om varandra. Men också det antar jag att det har kommit upp under dagen. Det var glädjande att se i programmet då att det skulle vara om skogsvärn, matvärn och så vidare. Men vad är då Sveriges roll i det hela? Dels vad gäller den gröna omställningen, så är den väldigt, väldigt ensidig. Man satsar på mer industri, men de är lite grön för Nisse. Men hur är det med rättigheterna som man till exempel tidigare har värnat om som global rättvisa? Hur ser man på det vad gäller den gröna omställningen? Ska den gröna omställningen bara gälla Sverige? Ska vi fortsätta kunna leva våra liv? Eller ska vi fördela kakan mellan alla på vår planet? Hur är det med naturens rättigheter? Ska naturen kunna skövlas? Ska man ha gruvor var och hur som helst? Ska man offra Natura 2000-områden
för gruvdrift på olika ställen. Och samernas rättigheter då? Ska man köra över dem också för i industrialiseringens namn? Verkar liksom försvinna i den offentliga debatten lite grann. Vilket ju förstås är precis fel väg att gå egentligen. Vad gäller Sveriges roll i asylpolitiken så kan man säga att vi har sett en ny regering sedan september som går åt asylsökanden väldigt hårt, som går åt invandrare väldigt hårt och som jobbar för att stänga gränser. Och det är tyvärr inte något som är helt nytt, utan det här är något som har vuxit fram de senaste åren. Och det är inte bara tidiga partierna, utan det är också förra regeringen med Socialdemokraterna i spetsen som har drivit på och som vägrar att markera mot Tidöavtalets värsta förslag. Och det är förstås väldigt, väldigt problematiskt att man driver på för att stänga ett rikt land som Sveriges gränser. Det sägs att Sverige är fullt, men sett på ett internationellt perspektiv så är det ju fullständigt vansinnigt att påstå sådana saker. Vi ser det i NATO-problematiken. Vi ser en upptrappning av konflikten. Vi ser en hållning från Sveriges sida gentemot Turkiet där man ger efter och låter Turkiet ha en oerhört stark inverkan på vår politik istället för att ha en hållning där medmänsklighet står främst. Och man ser det i NATOs klimatpolitik till exempel. Så. På EU-nivå så ser man det starkt i handelspolitiken. Det är nyliberalismen som råder. Allt ska göras till handelsvara. Och EU driver på för att ro i hamn handelsavtalet Mercosur med Latinamerika. Och som kan ha ödesdigra konsekvenser för vårt jordbruk, för våra bönder, men också för bönderna i syd. Så där skulle vi kunna göra en gemensam sak faktiskt med bönderna i syd och här. Och försöka stoppa en destruktiv handelspolitik. För att det håller inte riktigt oss syd som underleverantörer. Där vi kan plocka åt oss råvaror, vi kan plocka åt oss naturresurser. Vi kan till och med plocka åt oss människor på sätt och vis. Till exempel människor som flyr. Till exempel genom att hålla lönerna låga. Och till exempel genom att inte göra någonting åt illegal arbetskraft. Vad gäller EU så är också den gröna given. Det låter väldigt positivt, men jag vill ändå sätta lite av mina frågetecken kring den gröna given. Den går ändå ut på tillväxt och framförallt vad gäller jordbruksfrågorna så går den ut på digitalisering och en antagligen då en skalförstoring. Och det är inte sånt vi behöver, utan vi behöver få mer resilient jordbruk och naturbruk. Inte storskaligt som blir ännu mer sårbart för angrepp. Till exempel. Så några punkter som jag tycker att vi behöver göra. Det är förstås avspänning. Vi behöver inte upptrappning. Vi behöver inte upprustning. Vi vill ha nedrustning. Kunna säga nej till kärnvapen. Och säga ja till fredsförhandlingar. Nu pratar jag om fredsförhandlingar kanske med tanke på Ukraina-Rysslands-konflikten. Men man kan även dra paralleller till lokalsamhällen. Även lokalt och nationellt så ser man stora spänningar.
Man ser ojämlikhet som ökar. Och också där så skulle en avspänningspolitik behövas. Man kan till exempel satsa på tillit. Och det finns exempel, och de kom upp på Folk och Fred tidigare. Till exempel vad gäller självorganisering i Ukraina och Ryssland. Självorganisering i Järva. Och sånt ökar tilliten och skapar mer resiliens och samhörighet. Vi behöver en omställning. Vi behöver ha ett mer hållbart matförsörjning, skogsbruk och energiförsörjning. Vi behöver också tillit i andra områden, som förutom det sociala. Vad gäller välfärden så behöver vi en tillitsmodell istället för new public management. Och vi behöver tillit i det ekonomiska systemet. Vi behöver drastiskt minska militärbudgetar och göra beredskapsbudgetar och omställningsbudgetar istället. Drastiskt minska vapenexporten och kanske börja leva som vi lär eller leva som vi lärde, om man ska hårdra det lite. Så i stort så fred på jorden och fred med jorden. Vi behöver positiva berättelser, men också planer som på riktigt ställer om och på riktigt inkluderar alla människor och på riktigt minskar ojämlikheten. Vi behöver tänka på att planeten sätter våra gränser. Det är inte ekonomin. Och allas lika värde, både vad gäller EU:s gränser och global solidaritet. Tack. Tack så mycket, Ellie. Bra lista med förslag där, vad vi behöver. Den kan göras ännu längre. Tack så mycket. Thomas Wallgren, du är satt på kameran igen. Bra, jag tänkte precis fråga dig om du var kvar där. Om du unmuter dig och säger någonting så får vi dig i bild. Nu är jag här. Bra, tack. Så Thomas Wallgren, du är Gandhi-inspirerad professor i filosofi i Helsingfors och kommunalpolitiskt aktiv med långvarig bakgrund i solidaritetsmiljö, flyktingpolitiska och fredsrörelsen. Det låter bra det. Kan du vinkla kameran neråt lite grann så vi får lite mer av dig och lite perfekt. Underbart. Tack så mycket. Lite rakare i ryggen, sa han. Ja. Ja, om det är någonting du vill lägga till om dig själv får du göra det, annars är det, i vilket fall är det, varsågod. Jag hälsar från mitt arbetsrum på Filosofiska institutionen i Helsingfors. Ja, vi har mycket snö och motvind till jobbet idag, men väldigt vackert också. Tyvärr kom det snö på den fina glansis om man bara ser på Helsingfors vikarna för ett par dagar sedan. Men tack till KG och Elli. Tack till alla andra också. Jag vill börja med en alldeles liten kommentar till det som jag just hörde av Elli och KG. För det första att jag känner så igen mig i det som Elli sa om klimatförändringen som någonting som händer nu och inte senare. Jag återkommer till temat om tid. Och det som KG sa om behovet av den inre freden som en del av vårt arbete Folk i fred. Det känner jag också igen mig i. Och det som bägge tog upp, som jag tror att många av oss tänker på nu, är dialogen med andra kulturer. Och det är kanske det som har varit präglat mitt jobb som filosof också, men också jobb som aktivist, alltså behovet av att frångå den dryghet och det hyckleri som har utmärkt vår världsdels dialog med andra kulturer. Så det, och där är jutsapatisterna och Rojava och andra viktiga möjligheter för oss. Men för mig var det Indien mest. Jag tänkte gå en båge lite självgeografiskt och sen komma till var vi står idag. Så låt mig börja där. Alltså jag kom in i
folkrörelserna i Finland och i Norden, väldigt nordiskt då, slutet av 70-talet, början av 80-talet. Och det var två saker som definierade oss, även mig då. Det ena var det som vi nu kan känna igen som norsk miljöfilosofi, men som var en folklig, liksom intellektuell och politisk rörelse då, där IGS, det här kodordet som Sigmund Kvale, norska ekofilosofen, gjorde känt, alltså Industrial Growth Society, upptäckte en föreställning att det vi sysslar med en civilisationsförändring, inte bara klassisk fördelningspolitik, revolution av de politiska förhållandena, utan en omställning av vår kulturs grundläggande värden och inriktning. Så det var det ena, och det andra var arbetet från Gandhi, som också var förenat, eller var en mycket viktig del av den muntliga traditionen som vi mötte på de läger och de kampanjer och de aktioner vi gjorde då. Och det har fortsatt, alltså icke-våldet då. Och icke-våldet hos Gandhi som inte bara icke-våld utan som sanningskraft, som satyagraha är det begrepp som de myntade den indiska befrielserörelsen i Sydafrika först 1906 var det väl, kanske ett ord kommer ihåg året om det är fel. Men att satyagraha, sanningskraft, förenades icke-våld med det som nu kallas i Latinamerika, eller påverkat av Latinamerika, prefigurativ politik. Allt detta som många som är med idag arbetar för varje dag och lever med varje dag, det att våra liv är liksom, förkroppsliga, förverkligar de drömmar vi har. Constructive work heter det hos Gandhi. Att vi idag gör det som vi tror att hela världen kan må bra. Så det är sanningskraften och insikten om den nödvändiga civilisationsförändringen. Det är ett tema som var viktigt då, som jag tycker lite har fallit bort, som jag vill äska för att vi satsar mer på nu igen, det är frågan om teknik, eller nämnde digitaliseringen. Det var viktigt då och det är viktigt nu att vi ser hur den förändring som vi eftersträvar måste innefatta en helt annorlunda teknik än den som nu är viktig, den geotekniska, den vapentekniska, den digitala och så vidare. Men klyftan eller behovet av sällsynta metaller som kommer med digitaliseringen är ju ett olösligt problem för den moderna världen, men ett typiskt problem. Så det var återblicken. De saker, de benen står vi på, många av oss idag fortfarande. Så kommer man fråga sig, vad hände sen? Alltså, då 50 år sedan var det medvind för de här budskaperna. Vad förklarar det motvind vi upplever idag? Jag vill peka på några saker som jag tycker vi har att förstå och ta till oss och avveckla. Det ena är fortfarande hållbar utveckling. Där ju Norden gav liksom röst, Gro Harlem Brundtland gav röst åt föreställningen att kritiken av tillväxtsamhället, kritiken av alternativrörelsernas kritik av den västerländska civilisationen är fel, för vi kan få hållbar tillväxt. Vi kan förena rättvisa och fred med konsumtionssamhället. Det var det var ett stort genomslag. 1989 kom rapporten. Den fick folk att vända, och sen kom Berlinmurens fall, och med det kom föreställningen att väst har vunnit, att den nordiska resten inte behövs. Så det är det andra jag vill säga, att vi har sett med NATO-medlems ansökan under fjolåret, att det har varit svårt att bevara tron på att det behövs en särskild nordisk rest. Inte bara att den kan finnas, men att den faktiskt behövs, att det kunde vara någonting annat än den dominerande västliga modellen. Den tron har försvagats, så jag tror vi kan må bra av att vara lite stolta över Norden, inte för vad Norden alltid har varit, men vad vi kunde bli, vår folkliga demokratiska tradition, vår relation ändå till naturen också här lite bättre, lite närmare än på många andra håll. Alltså utan åtgärder, utan att säga att vi är bättre än vi är, men att ha en
en föreställning om att vi tillsammans i Norden kunde vara lite annorlunda före in en rest som fortfarande kan behövas. Och det sista jag vill säga är detta med så att så globaliseringen och Europeiska unionen förde med sig alltså en nedkörning av det nordiska arvet som är någonting att bygga en solidarisk global rättvis politik på. Den hållbara utvecklingen gjorde det svårt för oss. Och det som nu gör det svårt för oss är det här antropocensnacket. Att det, när vi talar om antropocen så glömmer vi liksom att det är vissa av oss som konsumerar för mycket. Det är vissa av oss som bygger dessa vapen. Det är vissa av oss som har kärnvapen. Alla har inte. Så antropocen ser på det sättet som ett data som avpolitiserar och fördummar oss och är farligt för våra rörelser. Men det som bakgrund vi har haft vissa motgångar vi står alltså i en värld där mera nu, underligt nog alltså, mera nu än för 20-30 år sedan är det folk som tror som blir vanmakt och därför tror att det enda som kan rädda oss är bättre teknik, bättre administration, bättre globala avtal och så vidare. Istället för den vändning inåt och mot lokala gemenskaper som jag fortfarande tror att det är nödvändiga. Och tidsbristen är också en sak som jag tror, fast den är i de starka rörelserna, det som nu är starkt i Finland, som går bra i Finland, det är mycket klimatrörelsen, den är ung och kraftig. Men den drivs mer än vad jag skulle vilja av apokalyptiska föreställningar att det är bråttom och det är bråttom. Men jag tror vi behöver förstå att det alltid är bråttom. Det finns alltid de som redan dukar under. Det finns alltid de som redan hade för svårt. Det finns alltid de. Och vi måste tro på nuet, på att det vi gör idag hjälper oss alla och att vi har framtiden för oss även om vi inte kan vara effektiva på kort sikt. Så en sak jag vill dela med er är också mitt eget behov att vi kan tillsammans uthärda vår svaghet, vår nuvarande svaghet. Och då kommer jag till mina förslag eller att vi måste att erkänna svaghet och erkänna att den tro på icke-våld, på satyagraha, på prefigurativ politik, på en civilisationsförändring som driver oss. Att vi helt enkelt inser att det inte känns många som många kanske delar en respekt för det här tänkandet, har en dragning till det, men tron på den är inte särskilt svag, inte särskilt stark. Och då tänker jag mig alltså följande förslag, fast jag själv inte alltid lever upp till mina egna ideal. Jag är med i många kampanjer som har kortsiktiga syften, men jag föreslår för mig själv och oss att vi skulle ge mera utrymme för, och det kanske har med det som KG sa att göra, det med Elvis sa att göra också, mera utrymme än vad som jag har gett oss de senaste åren, men för eftertanke, för drömmar, för intern diskussion där vi tillsammans stärker varandras tro på utopier, tro på den eviga freden. En av de bästa politiska uppfinningarna som finns är de politiska sommarlägren, alternativrörelsens sommarläger, nordiska läger, där vi slår läger och delar veckor eller dagar i en underbar skog eller vid en underbar sjöstrand, till exempel på Åland, inte dåligt, skärgården där. Där vi ger varandra utrymme för eftertanke och att ta fast på de djupare drömmarna som vi också delar. För därmed kanske vara starkare i att skapa gemensamma kampanjer. För nu upplever rörelsen ofta som splittrad. Det var det ena jag ville säga. Det andra om att se framåt är dörrknackning. Att gå tillbaka till det som
i alla fall Finland gjorde mera för, ja, till exempel på 80-talet än idag. Och det är att gå ut och träffa gemene man och kvinna. Samla pengar, knacka dörr, fråga vad kan jag göra för dig? Hur tänker du om det här? Knacka på alla dörrar i Finland, alla dörrar i Norden. Och säga att här är jag är klimataktiv eller jag är asylaktiv. Kan jag hjälpa dig? Kan jag dricka en kopp kaffe med dig? Kan jag damma din matta? Vill du ge pengar till min verksamhet? Någonting sådant. Så då, mer dörrknackning, mer eftertanke. Och tro på att vi i det långa loppet kan lyckas. Även om vi inte lyckas så är vårt försök mycket värt. Vi väljer inte den tid och den värld vi föds i, men vi väljer vad vi kan göra i den tid och den värld som vi är födda till. Tack för att jag fick vara med här. Jag fortsätter gärna diskussionen. Underbart, Thomas. Tack så mycket. Försök är mycket värd. Det är ju viktigt att komma ihåg i de här tiderna av så mycket bråttom som du också beskrev. Conny, om du vill skapa panelen med alla fyra av oss. Den är på plats på min skärm i alla fall. Säger du det? Och vad har jag då gjort hos mig? Mm-hmm. Okej. Okay. Jag ser inte det, men det är någonting som jag har gjort. Jag har själv växlat mellan galleri och speaker och då är jag fast i speaker just nu. Märkligt, aldrig sett det förut, men vi får lite på det. Ja, KG, vad tänker du just nu? Ja, jag tänker väl att det var ju en lite fascinerande kombination av eftertanke och dörrknackning. Mm. Jag har ju ägnat mycket tid åt vårt behov av eftertanke och försöka lansera det. Men också jag tror på det här med att samtalen, man pratar ibland om förstugesamtalen på trappan och i köksbordet och sådär. Alltså, jag tror det är helt nödvändigt att vi börjar samtala med varandra. Därför nu är det en liten klick i våra befolkningar som styr det vi tror alla tänker. Och det är just när man lyssnar på någon på djupet som man upptäcker att nej, så enkelt var det inte. Och vi har mycket mer gemensamt än vad man tror. Sen reagerar jag också väldigt positivt på det Thomas säger om att vi behöver liksom öppna oss för alla kulturer. Jag nämnde ju det här med urfolkens erfarenheter som är så otroligt viktiga för oss. Men också detta att vi svenskar har ju förlorat vår känsla för den andliga dimensionen i tillvaron som ju andra kulturer räknar så självklart. Och Gandhi själv är ju ett underbart exempel på det här gränsöverskridande. Han blev inspirerad av Tolstoj som i sin tur var inspirerad av Jesus och bergspredikan. Och Martin Luther King blev inspirerad av Gandhi. Och det, liksom, det rör sig över och Satyagraha, det känner vi igen. Sanningen ska göra er fria, sa Jesus. Alltså det finns så otroligt många dimensioner här som vi behöver ta till oss för att bryta det som Eli var ju inne på, att det är ju den rådande ekonomiska världsordningen som inte har råd med folk som tänker efter och ifrågasätter, utan vi ska vara vilsna konsumenter som bara håller igång. Och samtidigt vet vi då att ett litet fåtal blir rikare och rikare medan det stora flertalet på något sätt drabbas. Så tack för påminnelsen, Thomas, om att antropocen, det är vissa av oss som liksom styr hela detta, denna katastrofriktning vi har på planeten. Precis, tack. Ellie, vad tänker du just nu? Jag hakar på lite med antropocen där. Jag reagerade också lite på det att
Det här, jag såg en kommentar i chatten också att Birger Schlaug har sagt ekonomocen istället för antropocen. Mm. Och jag har själv sett kapitalocen istället för antropocen. Så det tyder på att liksom det är kanske ekonomin som vi har låtit ta överhanden istället för att verka för att alla människor är lika mycket värda, till exempel. Det var intressant att höra Thomas också, det där jordnära och filosofiska andliga, så tackar för det. Jag tror det är väldigt viktigt att brygga de klyftorna som ändå finns i samhället, att man inte lyssnar på varandra. Så det där med att knacka dörr eller andra metoder för att komma i dialog med varandra kan vara väldigt viktiga. Och som du sa i början, David, så är jag aktiv i Stad- och landnätverket. Och det är, här i Sverige i alla fall, så erfars det som en väldig klyfta mellan landsbygden och staden. Men då kanske man ska tänka på att det inte är just kanske största skillnad mellan landsbygden och förorterna, utan det är mellan landsbygden och centrum i staden på sätt och vis, där beslut fattas. Det är den där politiska dimensionen, vem har makten och vem har inte makten över sitt liv och fatta beslut. Så också den dimensionen kommer jag att tänka på lite idag. Mm. Tack, jag tänker att vi öppnar upp så att KG och Thomas och Ellie, liksom, ni responderar om det är någonting som kommer upp utifrån det som ni hör just nu. Jag tänker att liksom, teman som vi har hört kring, som det är mycket, det är tillit som kommer upp i chatten också. Lokala samhällen kanske är den vägen framåt. Tankar kring det, hur skapar vi tilliten? Om tilliten också är vägen till samtal och avspänning, är det också väl vägen till fred? Hur skapar vi tillit? Tankar? Det som utmärker tillit är att man måste ge den själv först. Man kan ju inte kräva av någon annan att du ska hissa tillit till mig, utan jag kan visa tillit, och det kräver ju mod på något sätt att våga. Den där dörrknackningen, det är ju också en tillitsgrej. Jag menar, att stå vid en dörr och liksom räkna med att jag möter en människa som, åtminstone oftast en människa som gärna vill samtala och som inte blir fientlig. Och jag lade också märke till att Thomas sa att den första frågan var inte på vilket sätt kan du stötta mig och mitt projekt, utan på vilket sätt kan jag bidra till ditt liv på något sätt. Det var också lite en annorlunda dörrknackningsingång, tyckte jag. Jättefint. Mm. Utgångspunkten är vad du kan göra för, ja, för andra. Det kallas ju den gyllene regeln i religionerna, så är det här. Allt vad ni vill, det ska ni göra. Allt vad ni vill att andra ska göra för er, det ska ni göra för dem. Mm. Man kan liksom inte börja med att kräva, utan man måste se att jag kan ge. Mm. Precis. Vad kan jag ge till sammanhanget? Jag tänkte att jag kan fylla på lite kanske, just det där att ha dialog, att komma i kontakt med varandra, men också att göra saker tillsammans, att fixa saker tillsammans, tror jag skapar väldigt stor tillit. Men det kan också vara att utöva kultur tillsammans, liksom. Det behöver inte vara att man går och liksom bygger solceller tillsammans, utan det kan lika gärna vara att man bakar kakor tillsammans eller sjunger en låt tillsammans. Så jag tror att kontakter är väldigt viktigt. Ja, kultur skapar väldigt mycket. Thomas, jag tänker att du behöver inte räcka upp handen. Stig, jag ser dig. Vi kommer till dig sen. Okay. Jag vet inte om det är så viktigt, men jag vill... En sån här fråga som gäller självförståelse och politiska taktik är just förhållandet mellan detta konstruktiva bud och protesten. Det är så mycket som är hemskt
som man vill protestera mot. Jag har haft ett väldigt behov att, att stå upp emot NATO-medlemskapet och mot tron på kärnvapen som vägen till fred. Det är helt nödvändigt för mig att säga nej till det där. Men att kunna säga det på ett sånt sätt att det, att det också att folk ser att det är ett ja till någonting annat som är, som är gemensamt och viktigt. Det är där tror jag att ja, i varje fall själv så ser jag behov av att bli bättre på det. Att bli bättre också på att förklara varför det är så att, att den väg mot framtiden som vi nu är inne på, att den ju skapar kaos och krig. Att just när vi vill undvika klimatkaos, undvika krig. För att undvika krig så vi har vapen, för att undvika klimatkaos så vi har bättre teknik. Och ju mer bättre teknik vi har, desto mer kaos får vi, och mer vapen vi har, desto farligare krig får vi. Det är ju inte så hemskt svårt att förstå. Men Stoltenbergs berättelse, jag hörde på Stoltenberg igår, för jag skulle kommentera honom här på vårt gemensamma möte. Annars skulle jag inte ha hört på honom, utan på er andra här, på Folk och Fred hellre. Men Stoltenberg var väldigt tydlig, att vapen ger fred. Han använde orden, vapen ger fred. Och det är alltså fel. Och det skulle jag gärna att vi säger. Och låt mig säga om det här med tillit. Det kan hända att vi inte alltid måste ha så stora ambitioner. Jag försöker i Finland inom den ganska svaga och ganska gamla och ålderstigna fredsrörelsen för en intern debatt om behovet att säga nej till NATO-medlemskapet, där till min förvåning många, kanske de flesta som är aktiva i fredsorganisationerna i Finland inte säger nej till NATO. Och det förvånar mig och jag skulle vilja förstå det bättre. Och jag tror att vi som också inom den lilla fredsrörelsen skulle behöva mera tid för inkännande, djupgående, respektfull dialog med varandra. Bara som ett exempel hur vi då också kunde utåt framstå som mer övertygande och ha lättare att bygga relationer också till miljö och djurrättsrörelse och så vidare. Så det är som en tanke att, den här, att det inte bara är dörrknackningen, utan också oss så att aktivister som vi ser i Finland emellan, som vi kan behöva mera tid, inte bara att gå inåt oss själva, utan gå tillsammans mot de djupare skikterna i våra övertygelser. Så en sån tanke vill jag dela med. Tack. Det är så svårt, alltså Ellie beskrev väldigt mycket liksom hur den förra regeringen i Sverige var väldigt, eller låg grunden till mycket som tidigare gänget har nu satt i verket och förvärrat. Du beskrev nu, Thomas, berättelsen som vi följer efter och som Stoltenberg, eller Stoltenberg som Walter kallar honom i chatten, beskriver att liksom, vapen är vägen till fred. Hur är det möjligt att vi tror på det här? Vad är det för vision som vi saknar? Hur kan vi, vad är det för vision som vi berättar när vi knackar dörr? Vad är det som liksom den bilden som vi vill måla upp av en vackrare värld, en fredligare värld? Hur gör vi det? Vad är den visionen? Vi kanske kan gå laget runt. KG, om du vill börja. Ja, alltså, när det gäller detta med vapen och fred så finns det ju väldigt mycket forskning som visar att ju mer beväpnade vi är, ju mer våld drar vi på oss. Det gäller ju på individnivån, men det gäller ju också i samhällsnivån. Åland, om vi jämför Åland och Gotland i en framtida konfliktsituation, så kommer ju Gotland att dra på sig våld, medan antagligen Åland är inte värt att bekriga. Så att
Det handlar ju om att visa på den erfarenhet som mänskligheten bär på att icke-våld lönar sig om man vill bygga fredliga samhällen. Alltså vi har ju detta med både gemensam säkerhet och mänsklig säkerhet. Det finns många funderingar kring hur vi skapar fred. Vi har de mänskliga rättigheterna, vi har nu Agenda 2030. Det är ju en fredlig värld som beskrivs. Och då kommer ju rättviseaspekten in. Det rörde vi kanske inte så mycket med, det var ju rubriken. Men det är ju, rättvisan är ju helt nödvändig, för det är ju orättvisan som skapar våld och som måste då få ett motvåld för att liksom kontrolleras av de som har makten och ifrågasätts. Så att det handlar ju om att ösa ur mänsklighetens berättelser, historier och visioner. Att vi vågar drömma, som Thomas sa. Mm. Utopi blev ju ett fult ord för några år sedan, därför att, eller för några decennier sedan. Därför att har man en utopi så tar man till våld för att förverkliga den. Det ansågs liksom självklart. Men om den del av utopin är just att det är fredliga medel som bygger en fredlig värld. Fred är vägen till fred i en bok jag har skrivit. Alltså det finns ingen annan väg att gå. Ett gammalt gott recept som jag gärna vill påminna om här är att möta motparten där den är starkast. Mm. Och Stoltenberg, tack för ordet, Stoltenberg är stark på en punkt där han säger att och det som folk tror på som driver kriget nu i väst, alltså vårt deltagande i kriget, drivs av rädslan att om Ryssland nu vinner kriget, om Ryssland får territoriella framgångar, om Ryssland kan kontrollera regeringen i Ukraina, så är det ett exempel för alla auktoritära regimer, säger han, att det lönar sig, att man får uppnå sina politiska mål med militära medel. Och därför får Ryssland inte vinna kriget. Det är den berättelse som nu. Och det är plus rädslan för Ryssland, som i Finland är mycket djupt grundad, är orsaken till att vi förlorar den debatten, när så många tror på Stoltenberg, inte på oss. Och då tror jag att det är samma som i miljöfrågan, att lokalisering, självtillitsekonomi, det som många här sysslar med, att vi måste se att den här Att om vi inte kan lösa den här konflikten, om vi inte kan stoppa det här kriget nu så snabbt som vi skulle önska, så är det mycket för att vi inte har skapat andra redskap för att effektivt bemöta militärt våld än vapen. Vi har inte byggt det kunnande i icke-våldsförsvar som vi kunde bygga. Vi kunde ha väldiga icke-våldstrupper som rycker in där kriget bryter ut och stoppar kriget. Det är möjligt. Vi kan, jag tror att alltså Gandhi har rätt och Jesus hade rätt att icke-våld är den starkaste sanningens kraft, den starkaste kraften i världen. Men den kräver träning, den kräver tro på den. Det måste övas och planeras och byggas upp. Och det kan vara vårt bud. Det finns en annan berättelse, men det är inte någonting som ger sig, som vi kan leverera över en natt, utan det är någonting som kräver hårt arbete. Det är inte, och det är det som vapnen då befriar oss från det hårda arbetet med oss själva, att vi själva skulle växa som människor. Så jag tror, och det där vill jag sluta, att det, och det har mycket till och med KG har sagt här tidigare, att det tror på att var och en av oss och vi tillsammans kan växa som människor. Det är tro på människan som vi måste vinna tillbaka, tror jag. Och det börjar mycket med att tro på oss själva. Mm. Och därför är omställningsrörelsen så viktig, att vi, och det prefigurativa är så viktigt. Att vi också bygger en tro på oss själva, på varandra tillsammans. Prefigurativa rörelser, det är väldigt spännande. Och kan du bara berätta lite snabbt, eller förklara ordet? Jag har det från, jag trodde alla, ni använder det mer än jag. Förut kallar vi det alternativ rörelsen. Mm. I Finland säger vi nu
toisin tekeminen, att göra annorlunda, annorledes. Men det är alltså detta att idag, hur säger man, att idag vara, förverkliga den värld som vi hoppas att vi alla kan bli delar av imorgon. Mm. Att, och det har då olika nivåer att, jag menar, det här att avstå från bilen, men inte för att, men det är också om att odla lite själv, att ha sin egen potatis. Jag drömmer om en jordkällare som ska vara inom räckhåll för alla människor i Helsingfors. Det är ett lokalpolitiskt initiativ. Det gick inte så bra. Vi har inte en matkällare inom räckhåll för alla i Helsingfors. Men detta alltså att vår vardag, vår dagliga liv, men också våra drömmar är de som idag förverkligar det som vi tror att har framtiden för sig. Det är, alltså det måste vara latinamerikansk importvara detta. Eller kanske spansk eller fransk prefigurativ politik. Men det är ett nytt ord för det vi kallar alternativ rörelse på 70-80-talet. Just det. Du är den andra personen som jag hört använda det. Och den andra var också forskare. Okej, så det är akademiskt slag. Jag tror det var. Från Vasa dessutom. Så det... Ursäkta. Ellie, vad tänker du om detta som prefigurativ eller liksom drömmande rörelse? Vad har du för vision? Vad tänker du? Jag tror det är oerhört viktigt att ha en alternativ berättelse och alternativa visioner. Om man ska dra paralleller till diskussionen om vapen och fokusera på lokalsamhällena där det figurerar ibland alldeles för mycket vapen, då är det kanske just att erbjuda en möjlighet att göra någonting annat, att göra någonting annorlunda som ger folk en väg ut. Och det kan röra sig om möjligheter att utbilda sig eller möjligheter att börja odla potatis eller vad det nu kan vara. Men i alla fall något alternativ liksom, tror jag är väldigt starkt. Och så liksom att få ner eller att erbjuda möjligheten till exempel att amen, vi ger en konkret amnesti för att lämna in sina vapen. Och då erbjuder vi ett alternativ. Jag tror att det ligger en styrka i det. Och sen generellt förstås, att kunna ha positiva visioner är väldigt viktigt för ens mentala hälsa. Liksom. Att tänka att ja, men det finns någonting att jobba för. Mm. Och helst jobba för tillsammans, tror jag. Det skulle vara en väldigt styrka. Mm. Jag tänker vi tar en fråga till och sen går vi till händerna som är uppräckta och har en fråga sparad från chatten också. Men jag tänker på rättvis omställning. Du beskrev det förut, Ellie. Alltså, kakan har vi i västerlandet, den globala nordatlantiska kulturen. Vi har roffat åt oss den största delen av världens resurser och försatt oss allihopa i den här stormen. Vi är alla i samma storm, inte alla i samma båt, kan man också beskriva det som. Tillväxten fortsätter inte förutom på papper. Det är så kakan har vuxit förut. Tidigare. Nu kan den inte växa längre. Alltså det finns ekonomiska trick som tas till för att få det att växa genom enorma ökande av skuldbördan. Och bara trycka ner pengar helt enkelt. Men kakan växer inte. Vad finns det för strategier både politiskt och från civilsamhället för att uppnå den här rättvisa omställningen som är en av nycklarna till att omställningen ska lyckas. Hur når vi det både politiskt och genom civilsamhället? Eller kan vi börja med dig?
Ja, jag tycker nog att, att det saknas strategier för en rättvis omställning. Mm. Ärligt talat. Mm. Men vad har du för tankar kring det? Vilka strategier eller början till strategi borde kunna tas in i till exempel omställningsrörelsen? Omställningsrörelsen vet jag inte riktigt. Det är väl att se till att olika grupper i samhället får en naturlig plats i omställningsrörelsen. Så till exempel att det blir en starkare närvaro av omställningsrörelsen i förorterna, mycket starkare samarbete mellan förortsrörelser och omställningsrörelsen, om man säger så. Så det skulle kunna vara ett sätt. Men sen på politisk nivå så kanske man kan tänka sig att man har en politik där man aktivt minskar klyftorna när man ställer om. Att man samtidigt tänker att nu måste vi bli av med en viss typ av jobb. Vi kan inte ha jobb i fossilindustrin längre. Okej, då måste vi ställa om. Hur gör vi det på ett bra sätt? Det är inte bara att kansla de där jobben och sen hoppas att folk klarar sig samtidigt som man slår dem på huvudet och inte eller knappast ger socialbidrag. Utan man måste erbjuda rimliga alternativ, och det görs ju. Liksom. Det finns exempel i Spanien som lät gruvarbetare omskola sig till andra jobb till exempel inom till exempel förnyelsebar energi. Så det finns också politiskt metoder för att jobba för en mer rättvis omställning. Mm. Men sen är det inte bara det instrumentella som ska vara rättvis, utan det är också att alla på något sätt kan känna att de är inblandade i den där omställningen, att det inte sker liksom von oben, tror jag är viktigt. Mm. Så det måste gå hand i hand med någon typ av demokratisering, men samtidigt att man också kräver ömsesidig respekt. Det är inte bara att säga att nu lyssnar vi på bensinupproret och sen så blir allting bra. Men då kan vi också ställa krav på bensinupproret. Hörni, hur ska vi då göra? Hur ställer vi om och lyssnar ni på oss också om vi lyssnar på er? Så ömsesidigheten måste finnas där också. Mm. Ja, jag sitter och spånar lite. Tack. Tack för det. KG, vad har du för tanke kring rättvis omställning och hur kan vi få till det? Ja, alltså det som Eli säger, att det finns ju inga modeller för själva övergången, och då är ju alltid risken att de som alltid drabbas och redan är mest utsatta också får bära bördan av omställningen. Så det gäller ju att identifiera de som drabbas hårdast av den nödvändiga omställningen. Och jag tycker det här med bensinupproret är ett väldigt bra exempel som ren pedagogik, att istället för att göra, om vi av klimatskäl och utsläppsskäl så måste höja de fossila priserna, tills det är nästan omöjligt. Då ska man ju inte pruta på den grejen, men man ska se vilka drabbas av detta och ha så att säga målsökande stöd till de som drabbas verkligen. Mm. Så länge vi har bostadsbidrag för folk som känner, som har behov av stöd för bostad, så kan man väl ha bensinbidrag för de som absolut behöver bensin därför att de bor i en sån del av landet där det är nödvändigt. Så det borde inte vara något politiskt problem att istället för att göra generella lättnader så gör man av rättvisa skäl så att alla får samma möjligheter. Globalt så måste man ju säga att vi går ju fel väg nu när vi skär ner biståndet, därför att det betyder ju att det här som händer i Europa och Ukraina och så, det ska betalas av de fattiga länderna som inte ska få det nödvändiga bistånd som många har fått, men där man nu annonserar att det ska dras in. Själv är jag ju rätt så förtjust i det här som blev ett nyord nu i nyår, munkekonomi, det som kallas donut economy, där man liksom både tar hänsyn till
de planetära gränserna, och det gäller ju mycket oss som då har konsumerat mycket, men också till rättvisegolvet för att det ska vara möjligt att genomföra de här inskränkningarna på, när det gäller det planetära taket. Och det är ju egentligen alltså att kombinera de planetära gränserna, att vi drar oss innanför dem med Agenda 2030-tänket där de mest utsatta i världen får del av vår fattigdomsbekämpning och sjukvård och vatten och sanitet och allihop de här, och jämlikhet och utbildning och allt det som måste till för att vi ska få en jämlik värld. Och då blir ju resursfördelningarna, alltså då blir ju de här siffrorna som Ellie nämnde när det gäller relationen mellan FNs 11 miljarder och USAs 800 miljarder kombinerat med EUs 400 miljarder. Alltså det blir ju helt absurt. Och det beror ju på att vi någonstans inte riktigt har en klar blick över vad en hållbar framtid, om man nu ska använda det ordet, en fredlig framtid för oss alla kräver. Vi har resurserna, men vi använder dem ju destruktivt. Som Gutierrez sa, vi är på en självmordsväg med full fart, som Johan Rockström säger. Mm. Ett ord kanske om politisk strategi, och bensinpriserna är ju ett lysande exempel, energipriserna nu, där vi, bedömningen i Finland är den, vi går till val, riksdagsval i Finland i april, bedömningen är att våra Sverigedemokrater, våra sannfinnar, har en god chans att vinna valet på frågan om energipriser, och där har jag en erfarenhet från Helsingfors stadsfullmäktige som kan vara av viss betydelse. Jag har tillsammans med aktivister av olika slag under många år jobbat för att vi på lokal nivå i Helsingfors och över hela planeten skulle ta konkreta åtgärder mot skatteparadisekonomin, mot skatteflykten. De initiativen har ibland gått dåligt på vänsterhåll och grönt håll, men alltid fått stöd av sannfinnarna. Det finns alltså, det finns någonting där att en sån här grundmurrad misstro, alltså antikorruptionsidé, är misstro mot sen en annan sak att sannfinnans ekonomiska politik de facto på riksnivå är en extrem höga politik, men det finns att bland väljarna på gräsrotsnivå finns det förståelse för det, att vi inte kan ha, att rika måste betala skatt, och då kan det fattiga klara energipriserna. Alltså. Att den omfördelningen kan vi få stöd för, men så det handlar mycket om politisk läskunnighet, om att bygga allianser som ibland kan vara överraskande. Det var det ena jag ville säga. Och det andra just om politisk läskunnighet, alldeles kort, vi har haft rödgrön eller har i Finland som ni hade i Sverige. Nu har vi rödgrön regering fortfarande. Det är bättre än att inte ha det, det är bättre än alternativet. Men det är också mycket hemsk. Vår flyktingpolitik i EU förverkligar Sverigedemokraternas och sannfinnarnas dröm. Flyktingar dör i Medelhavet, i kolleger i Libyen. Vi har avtalet om flyktingskapet med Turkiet. Och NATO som då ska kämpa, Stoltenberg säger att vi ska ha NATO för att försvara yttrandefriheten. Samtidigt som vi har hört här på Folk och Fred, samtidigt innebär NATO-medlemskapet att vi skär i yttrandefriheten hemma hos oss. Så att peka på att den politik som vi då tror att ska ge oss fortsatt nordisk gemensam välfärd, just den politiken och fortsatt nordisk demokrati och fortsatt nordisk yttrandefrihet, den politiken skapar de facto växande klyftor, skatteflykt, vapen och så vidare. Så det handlar också om att hitta. Hur gör man det? Dörrknackningen igen alltså. Att säga att här är jag och jag vill hjälpa dig att klara din energiräkning.
Hur gör vi det tillsammans? Ställa frågan, prata om det, jobba långsiktigt med viss ödmjukhet och också den optimism som består i att vi tror på våra drömmar. Mm. Tack, dörrknackningen svaret. Bra, tack för er tålamod, ni som har räckt upp handen. Vi tar det strikt i tidsordning. Och då var det faktiskt Ulf Sandmark som kom med fråga i chatten först. Och det var till dig, KG. Ni som väntar med handen uppräckt kanske kan tänka liksom vem ni riktar frågan till. Det kan bli lite svårt att det bara liksom skjuts ut i luften. Det kan vara till hela panelen också naturligtvis, men att det specificeras så. Till KG, har du hört om att påve Franciscus har erbjudit Vatikanen som en möjlig neutral plats för fredssamtal utan några förhandsvillkor mellan Ryssland och Ukraina? Erbjudandet har upprepats av Vatikanens statssekreterare. När nästan alla andra kanaler för dialog har stängts bör inte alla goda människor stödja den möjlighet till diplomatisk lösning för att uppnå fred och förhindra kärnvapenkrig. Det finns lite mer där, men jag slutar där. Är det en bra grej, Påge? Ja, den är jättebra och det känner vi väl till. De här fredsinitiativen, och det var väl 64 länder i FNs generalförsamling som också gick ut med detta med förhandlingar. Men förhandlingar är ju ett fult ord när det gäller Ukraina. Konflikten. Man har ju liksom skapat ett narrativ som vi säger hela tiden nu. Man har skapat ett narrativ som innebär att om vi avträder, och det nämndes ju här innan, om Ukraina avträder någon del av det som är Ukraina idag, så betyder det att man legitimerar gränsförändringar med vapenmakt. Och därför så sätter man spärren där, och det är ju det som gör att en förhandling måste ju alltid innebära kompromisser. Det finns ju inga förhandlingar som inte innebär kompromisser. Finlands historia är ju alltså, man fick fred med Ryssland därför att man avträdde Karelen. Och det måste ju vara hur smärtsamt som helst, men freden och människors förmåga att överleva har ju då vägt tyngre än det. Och jag har svårt att se någonting annat än förhandlingar som någon lösning på Ukraina-krisen. Annars kan man kriga i 10 år. Syrien och Jemen visar ju att man kan hålla på länge som helst. Ja. Och det är de som har intresse. Det finns ju de som har intresse av att det håller på länge som helst. Därför vapen måste ju användas för att behöva ersättas med nya. Det låter som en paradox där. Förhandlingar är enda vägen samtidigt som de kanske är omöjliga. Tack. Stig. Tack. Jo, jag håller med vad de här tre inledarna har sagt allihopa. Och så vill jag bara komplettera en del. Och det bygger jag på de många tusentals samtal jag har haft under mina 60 år som freds-, miljö- och solidaritetsaktivist. Om man ser på den här, vad han pratar om, rättvis klimatomställning och vad det etablerade samhället pratar om, så är det elektrifiering. Och det innebär att fortsätta att leva som om vi hade 4 jordklot. Det är fullkomligt ohållbart. Vad vi måste kräva är matsuveränitet, betydligt mer självförsörjning, i princip självförsörjning på mat, minska transportbehovet, minska bilismen drastiskt. Stopp med gruvbrytning, se till att få återvinning istället, minska energibehovet, minska elförbrukningen både genom energisnål teknik och energisnålt levnadssätt. Sen för att klara allt det här så krävs det naturligtvis en helt annat ekonomiskt system där produktion och konsumtion bestäms efter människors behov och naturens begränsningar istället. Och när det gäller ekonomiskt system, det finns många olika aspekter på det. En är hur får man pengar. Pandemin visade att under den kunde regeringen bara
utan vidare skaffa fram, inte enstaka miljarder, hundratals miljarder. Mm. Inte alltid till rätt sätt, men det är egentligen inga problem att skaffa fram pengar om man verkligen vill det. Och jag har skrivit om alla de här sakerna i ett 150. Jag undrar om du kommer komma fram till en fråga. Jag har ingen fråga, jag har påståenden. Det trodde jag faktiskt vi fick komma med påståenden. Och så var det bara att min fru ville påpeka att när jag skrev en insändare så blev vi uppringda, eller rättare sagt på telefonsvararen, av en som ville bjuda oss på kaffe och sitta och prata. Tyvärr uppgav hon inte telefonnummer. Vi ska försöka hitta henne ändå. Tack för ordet. Tack Stig. Tack. Ja, det finns mycket pengar i omlopp och ingenting går till omställningen. I princip ingenting. Tack. Walter? Ja, tack till alla tre och alla andra. Det har varit en mycket intressant eftermiddag. Du nämnde KG om att vi lever i dagens Sverige kanske det mest avandliga samhälle som mänskligheten har skådat. Någonting, om jag minns rätt, sa du åt det hållet. Och det är många som är av den åsikten, inklusive jag själv. Och det har naturligtvis bäring på att vi också får en mycket fattigare samhällsdebatt. Och hela omställningen kan ju aldrig ske med bara teknik. Vi har andra konsumtionsmässor, måste vi ha andra sätt att tänka. Och min fråga är väl då, går det att göra någonting åt detta? Det finns naturligtvis ingen quick fix, men finns det någonting ändå man kan göra för att lite ta sig bort från det här ganska trista läget? Alltså är det äntligen dags med en rejäl arbetstidsförkortning, den här 6-timmarsdagen, så folk orkar göra något annat än att passivt konsumera? Måste vi ha fler alltså icke-kommersiella frizoner i våra städer, bibliotek, mötesplatser, kollektivboenden? Finns det, har du idéer om liksom hur man kan återförhandla vårt samhälle i någon mån? Tack. Jo. Ja, det är en härlig fråga, och det är klart att det finns ju många förslag om att till exempel en köpfri dag i veckan, sabbaten. Det har ju liksom framförts från flera håll att om vi nu ska lära oss att ha kultur som ersätter tomrummen. Kultur och andlighet måste ersätta de tomrum som uppstår när vi inte konsumerar så förtvivlat av de pengar vi inte har och den konsumtion vi inte behöver, så är ju detta med köpfri dag, men också detta med kortare arbetstid. Jag hörde en ekonom som sa att vi tjänar alldeles för mycket pengar, och det är just det här överskottet som vi inte behöver för att leva ett drägligt liv. Det är det som vi använder till konsumtion som knäcker planeten. Jag tycker själv att medborgarlön vore en väldigt bra och avdramatiserande sak när det gäller att liksom hålla rättvisa i omställningar, att ingen ska behöva råka riktigt illa ut, utan vi betalar för en anständig medborgarlön. Jag tror faktiskt dessutom att det skulle inte kosta mer än det bidragssystem som nu alla sitter och räknar på. Så att vi skulle det gå att få fram saker, men jag tror återigen här att det jag nämnde lite grann indirekt i mitt inledningsanförande, att relationen till naturen, alltså klimatkrisen, framkallar någon slags andlig insikt hos de flesta människor. Vi behöver leva i samklang med någonting som är större än oss själva. Alltså planeten talar till oss på ett sätt som vi måste uppöva en slags lyhördhet för. Och där är ju också de urfolken som är självklart andliga i sin relation till naturen vägvisare för oss. Så jag tror att vi har så otroligt outnyttjade resurser i det svenska folket som vi ligger nära någon slags tipping point för att kunna ta till oss. Och för oss som lever i en andlig religiös värld så handlar det om att hitta en lyhördhet för vad folk uttrycker på djupet, inte vilket språk de använder. Mm. För vi har ju förlorat det traditionella språket för andlighet i Sverige. Tack för frågan, det är en spännande fråga. Tack. Mm. Karin?
Jo, jag vill koppla tillbaka och så kommer en fråga också. Jag vill koppla tillbaka till det här med tillit. För det går ju nära till det som jag jobbar och tänker på väldigt mycket. Eller det som inte ger tillit, det är hot och tvång. Och det och avskräckning och hela det här militaristiska komplexet. Och det behöver man komma ifrån. Och då tror jag ju att man behöver utnyttja kunskaper då, som jag har sagt tidigare, i konflikthantering, konfliktkunskap, orsaker till konflikter och sådär. Och det ska jag inte upprepa, men och det gäller då att förebygga de här destruktiva hanteringen av konflikter. Och det finns som sagt mycket, mycket kunskap om det. Men hur ska man göra för att människor ska ta till sig det här? Att det finns stora likheter mellan konflikter på lokal och global nivå. Och att icke-våldet liksom gäller i livet där jag är. Och man kan naturligtvis försöka leva så och se att det sprider. Men jag tror att man behöver göra mer. Och jag sliter med den här frågan. Hur ska vi göra för att öka kunskapen i god konflikthantering och förebyggande destruktiv utveckling? För det, jag ser ju en oerhörd okunskap. Hela utvecklingen i samhället tyder ju på att man inte använder den här kunskapen som ju faktiskt finns. Mm. Ja, det var min fråga. Tack. Och vem är det riktat till? Ja, nu mutar du dig själv. Vi får ju alltid väldigt kloka svar av KG som är, tänker liknande också om att tänka på nytt sätt och så. Men jag skulle vilja lägga den faktiskt till hela panelen. Mm. Hur ska vi göra för att komma ut med det här? Ja, nu kommer panelen tillbaka. Ja, man kan ju säga åtminstone, vi kan inte lita till enbart kunskap, för det är liksom mer en insikt, och vi måste ha också känslomässiga insikter på något sätt för att komma vidare. Det är oförnuftigt att bara tro på förnuftet. Vad säger filosofen i Helsingfors? Jag brukar åtminstone säga det att vi ska vara så förnuftiga vi kan, men det är inte förnuftigt att tro att sen har allting uttömts när det gäller människan och hennes plats i världen. Så vi måste använda människors också känslomässiga erfarenheter för att komma vidare i det här. Tack. Ellie, vad tänker du? Ja, jag tänkte direkt lite mer konkret. Ja, men dels att det som jag tror hjälper är att folk upplever icke-våld. Och är med aktivt i att främja icke-våld. Men hur man konkret gör det, men i alla fall skulle man kunna säga till exempel att ja, men man ändrar på hur polisen agerar i samhället. Man går bort från det där med repression till en lite mer icke-konfrontativ sätt att hantera vissa typer av konflikter. Och självklart är jag också medveten om att det låter fruktansvärt naivt att säga så. För att vissa konflikter är ju svåra och hantera på ett fredligt sätt. Det är jag ytterst medveten om. Men sen så tänkte jag också förstås på, ja, men, vad kan man på något sätt främja det i skolan? Börja ungt. Liksom. Mm. Jag stannar där. Tack. Ja, skolan är kanske ett viktigt ställe för omställningen och ja, för freden helt enkelt. Vad tänker du, Thomas? Jag tänker på den anekdoten. Vem var det? En av mina indiska kollegor som var på väg till kongress i USA och åkte taxi till kongressen. Och taxichauffören frågade att vad ska han tala om på kongressen? Han ska tala om Gandhi. Oh, Gandhi, the only fucking nigger who lived as he preaches, sa taxichauffören. Mm, att det kanske ligger någonting i där att
det med det prefigurativa, att göra detta dåliga ord, exemplets makt, att gestalta konkret det som vi alla behöver lära oss. Det faktiskt är så att våra alla de fina lösningar som har föreslagits här, sabbaten och allt annat som vi inte, kortare arbetsdag, medborgarlön, allt annat, flytta pengarna från vapenindustrin till välfärden, allt detta som vi kämpar för, vi har ju förlorat, vi förlorar val, vi förlorar, vi får inte det stöd vi behöver. Och det är för att folk tror att de problem som den nuvarande politiken ger oss är mindre än de problemen som vi kommer att leverera. För vi kommer att ge många problem. Livet blir ju inte lätt bara för att Eli och KG och jag får makten. Utan livet kommer fortfarande ha sina svårigheter. Mm. Men våra svårigheter är bättre svårigheter. These fucking niggas borde själva liksom gestalta tydligare. Och det är en av våra många uppgifter. Mm. Bara en, men jag vill nämna den. Exemplets makt. Mm. Jag vet inte hur det är i Finland, men i Sverige försöker vi undvika en ordet. Det gör vi i Finland också, men jag har en stor sekta, jag vet. Mm. Men det var den samma historien förstås. Ja, tack. Gunilla, vad har du för fråga? Ja, ursäkta, jag har bekymmer. Jag är också en sån här person som har varit aktiv i 50 år inom fredssolidaritetsmiljörörelsen och har kommit dit än att idag tror jag på att klimatet är det absolut viktigaste att fundera kring. Så där är jag just nu. Och då tänker jag så här, när jag vill tänka positivt, att människan Vi har ju kommit dit vi har kommit som art genom evolution. Och jag tänker att evolutionen också är hoppet om att vi kommer fortsätta att utvecklas som art till att bli mer och mer medvetna. Och då tror jag det är viktigt att förstå hur hjärnan fungerar och hur medvetandet. För det är inte bara kunskap som vi pratar om, utan hjärnan är ju så stor och har ju massor med relationer inbördes där inne. Så vi måste jobba. Jag tror att du Thomas är inne på det här, alltså, när du pratar om visioner och att skapa. För jag känner också det här att det vi pratar om har vi redan pratat om i 50 år typ. Och när det blir bara värre och värre, så det måste till ett paradigmskifte i tänket och i handlingssättet. Och jag tror jag är övertygad om att politikerna kommer inte att hjälpa till. Alltså de är så fast i maktstrukturen som finns idag. Och det går inte att ändra systemet inom systemet. Har jag nog fått veta utan jag började läsa den med boken Naturlagen. Och jag tror att hon är inne, eller de är inne på rätt väg, att när vi förstår betydelsen av att vi är bara en art av alla andra arter och att vi är så totalt beroende av andra livsformer, jag tror det är det här som är det stora kruxet, att känslomässigt acceptera att vi är inte för mer. Alltså, vi är bara en livsform bland andra livsform. Och vi är totalt beroende av de andra för att överleva som mänsklighet. För jag tänkte så här att... Gunilla, kommer du till en fråga också? Ja, frågan är egentligen hur vi ska nå det här känslomässiga genombrottet som måste komma underifrån. För maktstrukturen är inte intresserad av att ändra tänket. Utan det måste bli underifrån. Och som jag tror, komma ut ur en känsla av längtan. Efter gemenskap och delaktighet. Någonting som är större än själv. Egot
tysta ego. Mm. Så att jag är väl mer inne på metodiken. Hur ska vi kunna tala med, eller vi, tillsammans med alla som längtar efter lika mycket det här som jag själv. Men som är helt förblindade av skräck och rädsla. Och blir lurade till att tro att det är apen och NATO som ska lösa det hela. Alltså det är frågan. Hur mobiliserar vi utifrån kärlek och längtan? Precis. Det är liksom, vi har bara korta, enkla frågor här. Tyckte den där var så. Ja, jag tar bort mig själv. Jag tänker det liknar lite grann det som vi har, det som vi pratat om redan. Jakten efter svaret, hur gör vi omställningen? Det är liksom... Vi vet inte, vi har inte varit i den här situationen förut. Men jag tänker, du var inne liksom i början av frågan om evolution. Och om vi säger liksom en väg till evolution är lärandet. Om jag får ändra frågan helt enkelt. Vägen till evolutionen är lärandet. Vad är lärandet vad är vikten av lärandet i omställningen? Ändå vi det till. Och vi tar ganska korta svar nu. Om vi kan det. KG är väl i början. Ja, det rör ju vad jag sa innan. Att det räcker ju inte att vi lär oss saker. Vi vet saker. Vi vet till exempel hur planeten mår och alltihop det där. Så mycket forskning som vi har fått del av, så det räcker liksom inte. Det måste vara något mer känslomässigt, att det här berör mig och jag förlorar inte på att ställa om. Alltså, det är ju där som jag tror att vi i konsumtionssamhället tänker fel. Många tror att det blir en stor uppoffring att lämna konsumtionssamhället. Men spåren förskräcker ju. Vi blir ju inte lyckligare och vi blir ju sjukare och knäppare på alla vis. Så att framställa ett liv efter en omställning som någonting mer lyckligt och positivt, det tror jag skulle vara väldigt viktigt. Och då handlar det om det som flera av er har sagt, att vi måste redan nu leva det som vi drömmer om och hoppas på och kanske till och med tro att utvecklingen leder till. Att redan här och nu, ja, vi har Gandhi där igen, du måste leva den omställning du vill se runt omkring dig, du måste göra det själv. Och det gäller att hitta den här lilla gemenskapen där vi stöttar varandra. För ensamma kan vi inte göra det. Fint, tack. Eli, vad tänker du om lärandets roll i omställningen? Jag blir lite obstinat nästan. Jag tycker så här att fokuset på den interna omställningen, jaget som måste lära sig, liksom, jag måste känna att jag kan bidra till. Alltså, jag tror att det som behövs är något som jag nästan skulle kalla för kollektiv kamp. Att man verkligen tar strider också. Att man vågar tillsammans ta de stora striderna. För att om vi bara sitter och tänker på oss själva och sitter med vår lilla klubb, alltså då kommer vi inte klara det. Så kollektiv kamp skulle jag säga. Tack. Tar du initiativet så ställer jag upp. Kamp och känsla. Jag vill slå ett slag för förnuftet. Fredsfostran, fostran till rättvisa och solidaritet, tro på dem. Har också att göra med förmågan att generalisera. Jag vet inte om ni har haft samma dynamik i Sverige som vi haft i Finland under 2022. Men en väldigt fin sak som hände i Finland efter att kriget bröt ut i Ukraina var att många människor ville ställa upp för flyktingarna från Ukraina. På samma sätt som 2016 många ville ställa upp för flyktingarna från Syrien och Afghanistan. Irak, flyktingkrisen då. Men väldigt olika människor alltså. Och i bägge fallen så
så skulle man önska att när viljan att hjälpa de människor som nu är vid vår dörr, först var det, då stod vi vid vår gräns, de kom gående liksom, med bussar till Finland och Sverige från Irak och var det nu var. Och nu var Ukraina lätt för många människor att känna sig, att känna gemenskap med, att det var ett starkt känslomässigt engagemang. Och då tycker jag det fanns ett behov att universalisera, att med sitt förnuft förstå att de människor som, de många fler som har dött i kriget i Tigray och de som är utsatta i Yemen och Afghanistan, att de inte nödvändigtvis sämre eller bättre människor än ukrainarna, men att de också behöver vårt stöd. Som är nog rättvisen alltså, som komplement till den kärlekspolitik som, eller den kärlek som är grunden för all bra politik. Och rättvisan kräver förnuft och eftertanke, och det är någonting som fredsfostran behöver, alltså både och, skärpa den analytiska förmågan, skärpa förmågan att gå från det enskilda fallet till det allmänna. Och, så det var mitt slag för förnuftets roll också i detta sammanhang. Tack. Egentligen är vår tid uppe, men efter samtal med Tord lite tidigare så tror jag att vi kan ta lite fler frågor. Men vi får hålla oss kort i både frågor och svar. Maria. Det här är en ny form att man ska ställa direkta frågor. Alla andra seminarier har varit där att kunna påvisa och kommentera. Och det är sista seminariet. Och jag känner att det är en sak som inte har kommit upp riktigt och som ändå anknyter till NATO-opinionens framväxt. Men även till det här med dialog. Thomas, när du sa det här att man vill kunna inte bara säga nej utan också kunna förklara vad man säger ja till. Det som jag tycker är den största vanmakten man kan uppleva nästan, det är när en människa säger jag vill inte lyssna på dig, jag har inget behov att föra en kommunikation med dig. Och under både NATO-debatten och utlandsspionerilagen så lika stort problem, för det, alltså medierna publicerade ändå avvikande röster. Men de fick inget svar från makteliten. Och så Pierre Schori, Ulf Ekéus och Nils Funke. Och det har verkat bli nästan en medveten strategi. Och då tvingas inte heller de motivera sina antaganden. De behöver inte argumentera. Och det här undrar jag, för att det skapar vanmakt, den här utdefinieringen. Och att komma tillbaka till att man måste i en demokrati bemöta varandra som människovärdiga individer och skapa förmågan till samtal. Men så som jag känner har följt fri värld, och det jag ser det nästan som en bläckfisk, alltså i hela det här konglomeratet av maktintressen, de är inte intresserade av att föra en dialog. Och där tänker jag kanske i alla fall en del av de oss som är aktiva eller skulle vilja vara aktiva, att ändå få någon, hur man bemöter detta utan att bli arg liksom, utan får möjligheter till att bemöta den ignoransen liksom. Magdalena Andersson, ingen svarade dem. De skrev initierade artiklar, de fick inga svar. Och då i folks ögon som inte hinner analysera och sätta sig in, då tror man att det är oväsentligt. Liksom. Och det här kunde man bemöta det här och säga att för mig är, och det har med tiden att göra och reflektionen, jag tror att vi måste, alltså tid är en stark politisk faktor för vem som har tillgång till tid. Och idag är det den som har pengar i stor utsträckning. Och att föra in tiden, vi måste lära oss samtala. Och nu är det jättemycket seminarier med där folk tycker likadant. Och det är bra att föra dialoger med dem som, men just att man är tvungen att lyssna på varandra och försöker göra det för att, ja, det tycker jag
alltså det är något av det mest väsentliga. Alltså, för att det, ja. Den här ja, de har inget intresse av att lyssna. Och det, hur ska man få det? Och precis, och den tanken tänker jag liksom att har kommit fram. Inte minst i Stigs inledande kommentar, det är noterat att han liksom, att vi ska kräva saker. Vi hör från Torsten också liksom att tron på politiken är väldigt liten. Det behövs förändring uppifrån och det behövs liksom, att vi arbetar för den här omställningen. Liksom, det är ingenting vi, alltså, vi kan kräva. Men vi måste, det är inte så att vi ska bygga vår rörelse på att vi väntar svar på det. Vi ska göra det i alla fall. För annars händer ingenting. Nu sitter vi där med våra kravbrev och väntar på svar och väntar på svar. Och... Det är ju klassisk härskarteknik som vi ser här. Mm. Precis. Det är civil olydnad ofta varit ett sätt att tvinga fram svar när motparten inte vill gå in i dialog. Just det. Jag tänker att vi ser det i politiken nu efter Tidöavtalet också, liksom att det är mycket svårare för folkrörelser att få svar och få något vettigt från regeringen. Det är milslånga avstånd mellan de som sitter vid makten nu och folkrörelser som har varit och agerat i många år. Det känner jag av själv. Liksom. Mm. Så, men det där med tid är väldigt väsentligt och ha tid för dialog kan jag ge. Erkänna själv också. Mm, precis. Ja, jag tror det är Kemal som är näst på tur som ser ut att vara på en flygplats. Jättetack. Jag har försökt att följa med men ibland var jag tvungen att byta. Men jättetack KG, Eli och Thomas. Kitos Japanion, verkligen fantastiskt. Det har varit väldigt, väldigt givande att lyssna till er. Det som får mig att tänka i att alltså, jag tycker att det som är fantastiskt är att man har religionen som är fantastiskt med att lyssna med känslan. Vi har filosofi som inte känner gränser och så har vi kunskapen som också Eli står för. Och då tänker jag att här fattas det också konst. Så det vill säga att de här fyra elementen skulle kunna egentligen bygga en fantastisk bra styrka för att försöka få makten att lyssna till och också kunna omfamna samhället. Tillsammans kan man liksom göra en kraftig uppryckning. Det som påminner mig också det här är att det var någon gång fyra vänner åkte tåg från Delhi i Indien till Aten i Grekland. Så när de väl hade kommit till slutstationen så alla tog sina väskor och vandrade till hotellet. Men en av dem satte sig på perrongen. De andra ställde frågan till honom, varför kommer du inte med? Då sa han att jag tog ett var för snabbt. Min ande hann inte med. Så jag undrar om den här utvecklingen som har gått i ilfart, har vi hunnit med det? Har samhället hunnit med det? Ska vi inte tänka på att vi ska försöka få dem också med oss? Och då är frågan, hur ska vi göra för att försöka ha samhället mot oss? Kan det hända att tåget eller tiden har gått för snabbt? Att anden har inte kunnat följa med, det vill säga samhället har inte kunnat följa med. Det är en tanke, en fråga bara till alla. Men hjärtligt, hjärtligt tack. Det har varit underbart. Tack. Jag vet inte om jag uppfattade frågan, men den i panelen som uppfattade frågan, volymen dippade lite. Ja, nej, jag tänkte så här. Kan det hända att tiden har gått för snabbt så att samhället i övrigt har inte kunnat hänga med? Mm. Och hur ska vi kunna vända tillbaka och få samhället med oss så att vi stärker vår röst inför de som bestämmer? Tack. Tack. Kanske det är en bra slogan. Vi ger er tid, inte pengar. Ja. Mm. Visst, behovet av paniken. Bråttom är folk många trötta på. Mm. Men nu ska vi tro på att tiden kan vara på vår sida. Jag håller med Kemal, det var bra. Mm. Tack. Tack. Nu är det fler tankar.
Ja, en anekdot angående tid och liksom i mitt förra liv som konsult så var vi på Ericsson och hade ett uppdrag och de hade ställt frågan till ett antal högt uppsatta arbetare där och ja, vad behöver du göra för att göra ett bättre jobb? Mer tid, sa i princip allihopa. Så de som har nog med lön vill ha mer. Sven, sista frågan. Ja, hörs det här? Det är lite dåligt ljud, så du får tala lite, alltså, uttala tydligt. Jag ska prata så högt jag kan. Det var bara ett kort inlägg med komplettering till det inlägg som Stig hade. Så jag har ingen fråga, det är bara några korta synpunkter. Det gäller det här med... I så fall så skulle jag... När det gäller... Sven, i respekt för tiden av den här konferensen, vi tar dina kommentarer i sista sessionen. Ja, vi har redan över med 11 minuter. Och om det är en kommentar på konferensen som helhet så måste jag säga att det kommer på slutet. Tack, då tackar jag KG Hammer, Elie Sivat och Thomas Wallgren hjärtligt för ert deltagande, kloka tankar och ja, att ni var här helt enkelt och delade med er i den här sessionen. Mycket upplysande tyckte jag. Tack, då, tack. Tack. Tack så mycket. Ja, tack för mig. Och tillbaka till studion i Sälen. Som är mutad. Ja, nu är vi på linan igen. Vi har hållit på att kämpa med det här uttalandet hela dagen. Vi har slatt våra huvud i, kloka huvud ihop. Utom Tord, för han har suttit framför datorn och varit konferensier. Men i alla fall, nu ska vi läsa det här. Eller jag ska läsa det med bistånd av mina två vänner här. Och sedan så detta är ju inte komplett, utan ni får gärna komma in med förslag både på chatten och på vår folk- och fred-mailadress. Men då börjar jag. Håll er nu. Vi bygger vidare på det samarbete mellan folkrörelserna på alla kontinenter, i nord och syd, väst och öst, som tar sig uttryck i samarbete kring frågor om fred, solidaritet, antirasism, demokrati och miljö. Vi bygger broar mellan länderna för förståelse och samarbete. Vi vill att de nordiska länderna ansluter sig till avtalet om förbud av kärnvapen och gemensamt arbetar för avspänning och avskaffande av alla kärnvapen. Vi vill verka för att de nordiska länderna intensifierar det strävan i det gemensamma fredsarbetet genom att verka för ett kärnvapenfritt Norden och ett Norden fritt från utländska trupper. Vi vill verka för att stärka fredsarbetet med Österrike i syfte att anordna en OSSE-konferens 2025 i Wien eller där. Vi vill arbeta lokalt genom att gå ut och möta folk på gator och torg och tala om att vi alla måste sluta oss samman och arbeta för fred på jorden och fred med jorden. Tack. Var det bra? Ja, mycket. Det var bra. Tack. Då är det ju så att ni har det också i chatten, där kan ni läsa det. Vi uppmanade ju redan innan lunch folk att skicka in om ni hade synpunkter och så vidare till vår e-postadress folkochfred@gmail.com. Så vitt vi vet har ingen skickat in någonting. Som ni förstår är ju tanken med det här att vara väldigt kortfattad. Vi har ju tagit upp ett oändligt antal ämnen. Men det är ju någonting som vi hoppas kunna dokumentera, lägga ut på YouTube och så vidare. Det vi ville med det här var att det är ett koncentrerat budskap kring några enkla saker som vi tror att många, många är eniga om. Förfarandet är dock sånt att det inte är konferensen som tar uttalandet, utan det är de deltagare
inte deltagarna alla alls, utan de deltagare som så önskar. Och vi tänkte att man kan, precis som har börjat ske i chatten, det är det enklaste för oss att man genast skriver in och skriver in sin e-postadress där också. Sen kan man också skicka in det via Gmail. Är det någon som kommer på något väldigt kortfattat nytt, så är det ju fortfarande möjligt, men ni ser att tiden börjar lida mot sitt slut. Och det vi hade tänkt som särskilt viktigt nu innan själva hela avslutningen, det är kanske att det blir tid för att annonsera kommande aktiviteter. Det är trots allt så att vi är ju del av en process, och det är kanske viktigare än att få till det perfekta uttalandet. Och efter att vi har den här möjligheten för alla att annonsera, både muntligt och i chatten förstås, det är väldigt bra i chatten, för då får man ju möjligheter till att skicka upp hemsidor och så där, och det sparar vi ju och kan skicka ut, och ni kan själva spara. Då ska vi ha en liten final i form av en sång och några jättekorta, men det kommer alltså efter att vi haft möjligheten att ni kommenterar det här, om ni tycker att det här är vettigt, och att vi har annonserat kommande aktiviteter. Det trillar in många stödjare i chatten, ser jag. Det kan ju vara så att vi har träffat rätt här. Det här diskuterades ju inte minst på nordisk, med nordiska deltagare igår kväll. Vi ser ju, om vi ska se till positiva tecken, så är det just det där att vi kommit varandra närmare. Det är ju inte bara Sverige och Finland som har drabbats av radikala förändringar i den här säkerhetspolitiken, utan det är på gång detta med utländska baser i Norge och Danmark och utländska soldater. Så att vi har ett sånt läge där det här är relevant i hela Norden, och som ni hörde då, så en av de kommande aktiviteterna är ju då, ja, det kan du berätta bäst om, Nordisk fredsallians. Jaha, vi ska ha den 14-16 juli ska vi ha ett stort möte i Helsingör på den internationella folkhögskolan. Och vi är 40 representanter från Norden som kommer att delta, med en eller tre deltagare. Så att om ni håller kontakt med era fredsorganisationer, så kan ni ju faktiskt anmäla er till detta. Och det kommer till att kosta ungefär, det kostade 1400 kronor per dag, svenska kronor, eller 1900 danska, men den svenska kronan är ju i fritt fall, så det blir ju lite dyrare. Men det finns säkert också andra kommande aktiviteter. Man kan ju kommentera uttalandet också i chatten. Jag förstår att folk skriver under. Det kan ju vara så att vi har träffat rätt och vi inte... Är det någonting ytterligare här? Någon som kommenterar om klimatkrisen. Att den... Det är inte nämnt, men jag stöder uttalandet. Bra jobb. Ja. Det är ju så att med uttrycket fred med jorden försöker vi täcka in hela miljökrisen. Naturligtvis kunde man ha nämnt mera, så att säga. Men jag tror att alla uppfattar att det verkligen är det också. Och det står ju att jag stöder uttalandet. Men ni kan gärna fortsätta att kommentera på det sättet i chatten. Vi tänkte att vi under överallt under kanske skulle hinna klart här också. Så kommande aktiviteter, mera sådana. Vi har ju tagit upp en sak konkret första dagen. Och det är att det kommer att bli i Wien en första sak som kan ses som en förövning inför det vi önskar. Ett fredsmöte där i maj internationellt. Och du hade något där. Jag har lite annat, och jag fick in här just en lapp, ett pressmeddelande, att från den 27 till den 28 maj så är det en film- och fredsfestival i Jakobs,
vad står det? Jokkmokk. I Jokkmokk. Under brinnande ace-övning. Ja. Ja, just det, samtidigt som de håller på med sina NATO-plan och sånt över Arktiska havet. Eller över land. Och likadant heter det Arctic Challenge. Arctic Challenge. Ja. Och sen hade ni en fredsfestival i Stockholm. När man skulle komma med korgar och sånt. Ja, det är på arbetsplanet. Jaha, det är inte bestämt nu. Det är mest en hypotes än så länge. Men ni får reda på det så småningom. Men du är ju engagerad i en fredsfestival. Ja, vi har ju vår vanliga. Den höll jag ju på att glömma av. Vi har ju Österlens fredsfestival. Det är ju ett tillfälle man inte får missa. Den pågår också i 3 dagar och det är i Simrishamn. Och det är samtidigt som det är Hiroshima-dagen. Och dit är ni också väldigt välkomna. Men boka rum i tid, för det är, rummen tar slut i början på maj på Österlen, för det är väldigt populärt. Början på september. Vilken har vi i september? Fredsfestival. Vi har den i augusti. Augusti, ja, det är den jag sa. Det behöver 2 månader på för att få ett boende om ni inte vill tälta. Mm. Ni är välkomna. Ja, men då... Kan jag få säga någonting också för det, på just det? En icke-våldslägerkurs som vi har varje år. Får jag säga det? Ja! Ja, icke-våldskurs i Boråstrakten. Jag lägger ut den på www.laraforfred.se i kalendariet. Den är inte nu, men den kommer att bli väldigt snabbt. Kommer den att vara där. Det är 5 dagar och det är konflikthantering och icke-våld och väldigt mycket träning och feministisk mötesteknik. Och fantastisk. Tack så mycket, Karin. Jag höll på att glömma att säga det. Kemal? Jo, jag tänkte säga så här att när ni har de här festivalerna och också icke-våld konferenser, så bjud gärna oss artister för fred att bli del av era arbete. Ja, ni fick ett smakprov på det igår när Daniel spelade och sjöng så vackert. Ja, och jag tror att ett samarbete skulle alltid gagna oss alla för allt vad vi står för och vad vi har diskuterat och pratat om. Och än en gång, tack så jättemycket för allt vad ni har gjort, och David, tack för dig. För konferensen och tårt ni upp alla uppe där i scenen. Tack, och alla som har varit på länken. Tack än en gång för allt. Sen finns det många andra intressanta saker på gång. Ett av de mest positiva är det som att fackföreningsrörelsen nu börjar engagera sig för rättvis omställning. Och det är mycket ett resultat av fredsrörelsens strävande och samarbete med Palmecenter för gemensam säkerhet. Men nu har det tagits initiativ för att få ihop Klimataktion, Jordens vänner, Klimatsverige, fackföreningsrörelsen och allt möjligt i början av februari för att skapa en bred allians för att ta det här med klimatfrågan på allvar. Och det finns säkert många flera sådana här initiativ, till exempel Fredsinitiativet som jag nämnde i lördags, som tänker sig att vi bör sätta igång i varenda kommun gärna att räkna på vad skulle man kunna göra för vettigt med alla dessa enorma ökningen av militärbudgeten. Vad kan man använda de här pengarna till bättre? Så håll utkik, och vi kommer fortsätta försöka informera om aktiviteter. Vi hoppas också att nätverket Folk och Fred kan ordna lite mer riktade seminarier som vi har gjort, som ligger många redan uppe på YouTube. Men nu är det väl dags att vi kanske skulle få till så att vi kan avsluta korrekt och i tid. Och då kommer jag nu att vända på denna kamera och rikta den mot hela det fantastiska gäng som har varit här hela tiden, dubbelt så många som förra året. Och de har en liten sång att framföra innan vi har några korta avslutande ord
från David och från oss här. Det är en riktning till Stoltenberg, speciellt med den texten. Ja, detta är alltså en hymningssång till Stoltenberg. Det är en norsk barnvisa. Vi har fått höra här att Stoltenberg har kommit fram till att det är vapen som leder till fred. Och då behöver han ju en hyllningssång med rätta orden i denna norska barnvisa. Och här har jag, ser jag nu hur hela gänget förbereder sig och kommer då kommer jag försöka ändra på det här och se om vi lyckas med detta. Ja. Så får vi se. Vänta till lite mer. Så långsamt. Nu drar vi ut och krigar så. Ja, vi ska ut och kriga. Med bomber och med pansar då. Det styrkar vi vår liga. Nu är det mörkt i stad och land. Nu sover folk så gott de kan. Nu drar vi iväg med vår jas och vår tank. Och vi kvister som Biden och Erdogan. Vi vandrar sedan till Bofors, kanon och krutfabriken. Med skott så skjuta skall i kors, så veden blir en riken. Det händer nog att Erdogan vill ha en journalist i land. Men annars så tar vi allt ut som vi kan. Och det är Christer som Biden och Erdogan. Ja, Erdogan vill ju alltid ha en kurd ibland. Ja. Vi vet så väl vart vi ska och har så goda nerver. Men NATO ska vi vägen ta mot kriget som vi ärver. Och folk förtrycker bra minsann och alla håller med varann. För nu ska vi kriga så mycket vi kan, både Christer som Biden och Erdogan. Ja, det gör vi! Lite roligt måste vi ha! Ja! Bom, bom, bom. Vi rövar också skog och malm. Det tar vi om vi kan det. Sen sjunger vi vår krigarsalm och ödelägger landet. För när vi välter bomben sprängt finns inget kvar så är det tänkt. Och då är vi nöjda med allt som vi vann. Både Christer som Biden och Erdogan. Ja! Ja, David. Tack. Inte jättemycket förvarning till detta, men jag är glad. Jag tror det här är tredje gången som jag varit med i den här konferensen. Och det är väl, det nästan lite nervöst den här gången. Det var lite storm utanför. Omställningsnätverket har varit storm annars också. Men jag är glad att vara här. Den här rörelsen, de här rörelserna behöver hitta varandra. Det är det som vi har hört, liksom att vi behöver varandra i den här tiden. Tiden är kort. Folk lider ofattbart mycket redan. Och politiken går åt fel håll oavsett färg. Vem är det som vi kan lita på? Det är oss själva. Vi måste kräva bättre från våra politiker, men vi måste också stå beredda att göra jobbet som behöver göras för att vi skapar de här samhällena, de här fredliga samhällena som sprider sig, där vi skapar vänskap över gränserna, över länsgränser, över landsgränser. Vänskap och ömsesidigt stöd, där vi möter de behoven som de mest utsatta och andra har. Det är omställningen och det har vi hört idag. Jag var inte med igår, men
pass 6, pass 7, det är omställningen i ett nötskal. Väldigt glad att vara en del av det. Det är intressant kanske med alla värn som Torsten har inspirerat till. Och en fråga som kom in på Facebookgruppen för matvärn resonerar just kring det där med värn, att det var liksom hemvärn, det låter nästan som ett väpnat motstånd. Men vad är det vi värnar i de här värn, i den här värnrörelsen? Det är ju som omställningen, en förrörelse. Vi värnar livet. Vi värnar maten, vi värnar skogen. Från marknaden. Från staten. Det är för civilsamhället. Det är civilsamhället som vill ha fred. Det är civilsamhället som behöver fred för att kunna ställa om. Och det är därför liksom det här nätverkandet, det här hopsamlandet är så viktigt. Så tack igen för att jag fick äran att ta plats med de här sista orden. Ja, håll kontakt med varandra, ta den här frågan, liksom, hur kan jag bidra idag till omställningen, till freden i den här platsen där jag bor, med de grannarna där jag bor och med folk som jag kanske inte känner på den här platsen. Sträck ut en hand, knack på dörr, bjud på kaffe. Peace be with you. David, och ni ska alla veta att det är precis det här vi bygger på, att människor dyker upp, nya människor är särskilt viktigt, men din och Arshis insats, ni är så bra på det här hantverket och moderera, det visar ju Arshi här i lördags och nu du, så vi är så jättetacksamma för det här och menar att det är faktiskt, det bygger på att människor snabbt kommer in och känner att här har man en roll att fylla. Och då har vi dubbelt så många här och då har vi en ny deltagare. Så nu lämnar jag över ordet till vår nya deltagare. Ja, jag fick ju då den väldigt stora äran att säga de sista orden från studion i Sälen. Och de är inte så många, mer än att jag åkte faktiskt vind för våg till Sälen utan att ha träffat någon i den här stugan eller de här stugorna, och jag har fått erfarenheter som jag kommer bära med mig i hjärtat, och jag har fått vänner för livet. Det tycker jag är skithäftigt och det är jag väldigt tacksam över. Och någonting som jag tänkte på är att vi lever i en tid där jag tror att vi måste stötta varandra i att vara i det okända, för att den tiden vi är i och går in i, den har vi liksom aldrig varit i. Så att det tänker jag är extra viktigt. Eller hur? Att utforska det okända tillsammans. Tack. Vi är alla Torbjörk. Och ja. Vi är alla Torbjörk, precis. Ja. Tack allesammans. Vi ses hela tiden framöver och till nästa år. Halleluja. Halleluja. Tack, tack. Tack allihopa.